Då är vi med från vinnarcirkeln V75, stundar ju 16.20, gäller det. Sen strykning i V75 med på nummer 14, Mr. JP, favoriten däremot, 11 Heartbreaker VS. Såg fin ut i värmningen tycker jag, vad tycker du? Det är mycket spring i benen på den. Nu släppte ju Björn Goop aldrig av den ordentligt, men den ser fin ut. Jag ser inga fel på den. Går vi ut med en spik? Ja, jag tror nästan det. Det blir svårt annars. Det är svårt att pricka andra hästen också, eller ha något riktigt bra motbud, så att det får vara spiken helt enkelt. V75-2, HT-produkters lopp, 2140 meter. Vilken är din första häst här? Jag väljer mellan nummer 3 Farmer Jack och nummer 9 Com Milton. Jag säger väl nummer 9 Com Milton då, men det är väldigt knappt. Vilka mer ska man sträcka? Ja, holländaren nummer 11 Gina Schermer, som jag inte vet så jättemycket om. Men den har mött bra hästar och visat bra klass och kapacitet och form. Så att jag tycker att den ska vara tidig. Så det är väl de tre jag tänker på mest. Sen gillar jag ju OB-hästarna där. Nummer 6 Vikings Pressure och nummer 7 Edio. Nu är det ju ordentlig V75-debut för dem, så nu får vi se vad de går för. Men outsiders är det definitivt. Kanske lite hjärta före hjärna också. V75-avdelning 3, ja. K-Rautaslopp. Kort distans, fort kommer det gå, och vem är snabbast? Ja, alltså händer ingenting i loppet och den här nummer 8 han hamnar i rätt position. Global Satisfaction, så tror jag han vinner, men vi får se vem som kan gå ungefär 10 blankt, för jag tror det krävs det ungefär för att vinna loppet. Alla måste egentligen sänka. Och alla tror på sina hästar, känns det som. Eller det är i alla fall mycket offensivt snack från många kuskar. 10 Lightning Force har aldrig gått barfota runt om. Clemens Am hörde vi gå, det var barfota och bike. Det skulle laddas, det skulle satsas. Det här kommer gå undan. Det kommer att gå undan. Det här loppet gick 9,5 förra året. Chaco Sass vann, just där på 9,5. Och blir inbjuden till Elitloppet. Säg att det är en halv sekund saktare eller långsammare i år då, så det landar upp på runt 10 blank. Men man får nog vara i närheten av de tiderna för att kunna vinna loppet. Och min chansvinnare är nummer 8 Global Satisfaction. Jag vill ha ner han i ungefär tredje utvändigt åt stenhårt tempo. Så får vi se om han inte är rätt så spurtstark sista biten och kan bli svår att stå emot. Det är min tanke i alla fall. V75 avdelning 4, Nordea Masters lopp, ett superlopp där Bandic Brick nummer 7 har vunnit 24 av 26 starter i karriären, blir den 25:e idag. Stor chans, eller en bra chans i alla fall. Och Sten Jule, alla gillar ju honom, så att vi håller tummarna för att favoriten vinner, men det går ju att gardera med en hel del hästar. Och nu kommer defileringen till lopp 4. Tack för det. Jag kommer defileringen till lopp 4 som är Olympia Monté, Summer Meeting Monté. Ryttarändring på 6, Anna Mix rids av Josefin Ivehag. Starten går om knappt 5 minuter. Det går att gardera favoriten i V75-4. Vi vänder blad till Lovely Godivas Minne, ett grupp 2 lopp, ett topplopp, och här är du inne på spika nummer 1 Southwind Fedji. Ja, det är jag egentligen. Det är första barfota runt om idag. Det är mycket intressant. En snabb och fin häst. Spår 1 på B är ju inte speciellt bra, det vet vi, men vi kan inte tjata om det. Nu har ju folk redan fått den varningen. Men alla vet nog tyvärr inte om hur illa det är. Med den. Sluta nu. Ja, ungefär så. Det som pesten på 1300-talet direkt. Ungefär så, ja, precis så. Nu ska de ligga döda allihopa. Nummer 5 Ultra Bright och nummer 12 Double Exposure. Är väl AS-arna också. V75 avdelning 6, bromsdivisionen 2140. Danselli viskas det om från norskt håll. Ja, det gör det, att han ska sitta i ledningen och vinna den vägen. Ola Mickelborg vann ju precis med Myran Jerker där och kan möjligtvis ta en dubbel. Men den blir utmanad, speciellt av de längst ut på vingen. Då, nummer 7 Magic Wind, som är mycket bra nu med några lopp i kroppen. Och nummer 8 Sobel Conway, som väljer den riktigt bra hästen för lång framtid. V75-7, det är framförallt Olympiatravets final. Vem vinner? Jag tror ju mest på Day or Night In, men jag tycker det är väldigt hårt lopp. Hur många streck ska vi ha avslutningen? Ja, jag vill ha 4 i alla fall. Jag vill ha Ringo Startreb nummer 4, nummer 5 Lionel och nummer 6 Crusade de la Noche. Men om de som har råd att ta alla i sista behöver inte vara fel ute. Omgångens bästa spik heter Heartbreaker VS med Björn Goop i första. Rygga Sören spikar Björn Goop i V75 avdelning 1. Lycka till!